ner till hamnen här i stugan. Vi ska äta lite prinsesstårta med släkten och ha det mysigt. Och Zack verkar redan vara beredd, ser det ut som. Är du beredd? Är du det? Fint. Detta kallas Listerlandet, Västra Näs. Kolla, vad fint. Hela fiskesamhället. Ska vi dyka upp med lite fika? Är tanken. Ja. Här har vi fikabordet. Så. Nu väntar vi på släktingarna. Faktiskt. Ja. Vi ser om jag filmar dem. Kanske inte. Vi får se helt enkelt. Sen ska vi gå och åka och titta på frys. Är planen?